Får inte för mycket damage bara. Ja, vi går du och jag. Jag kan göra den där boosten, eller du gör boosten åt mig för jag har inga kills. Jag har 0 kills, oh my god. Jag boostar dig för jag ska försöka att inte få en enda kills på hela rundan. Här, Elias. Nej, jag fick han nästan. Ah, där fick han. Vänta, det är en till. Oh my god, Elias. Ace. Få acen. Visst har du 4 kills? Ja. Oh my god, Elias. Det där måste du fan savea. Savea den där så ska jag få den där, savea den där acen. Vart var det jag fick acen? Var det på Nuke? Ja.